Lyssna allihopa. Vi har mat och diesel för en månad här nere. Blir det bara vi så kan det räcka längre. Vad med alla de där ute? De vet ju ingenting om det här med smittan. Det är tyvärr inte vårt ansvar. Landers, du meddelar Krantz. Vi stänger och låser portarna från och med nu. Landers! Ja! Kom igen. Hallå! Vad håller du på med? Har du inte hört någonting av det vi har sagt? Även om elen har gått så borde ju alla de här reläsandarna runt omkring i landet fungera. Vem som än är där ute så har de lyckats pejla och slå ut varenda central som sänt. Och samma sak kommer hända oss om vi ger oss till känna. Folk dör! Det är inte vår uppgift att fatta beslut om att gå ut och ge oss till känna. Är det klart? Hon har rätt. Min familj är där ute. Tholén, lås kommunikationscentralen. Tholén! Vem hjälper henne med radion? Lyssna på mig. Någon hjälper henne med radion.